är det dags att åka iväg till Malmö. Och då är det Paul Hansson som är bebyggelseantikvarie på Tyréns där du arbetar med samhällsplanering. Och Paul ska berätta om sina erfarenheter hur det är att integrera kulturmiljön i plan- och prövningsprocesser. Och vi hade tänkt så här att Paul berättar kort här nu och så har du lite inspel kan man säga. Visst, jag spelar. Till, du, han spelar och sen har vi debatt efteråt med eftermiddagens talare som jag ska försöka moderera utifrån era frågor. Så på med frågehjärnan igen så kör vi. Varsågod Paul. Ja, tack så mycket. Ja, som Susanne sa då så har jag arbetat i, med samhällsplanering för kulturmiljön och i cirka 20 år. Jag har arbetat både offentligt och privat. Just nu arbetar jag som byggherrerådgivare i kulturmiljöfrågor. Jag arbetar ofta med större fastighetsutvecklingsprojekt och strategisk rådgivning till kommuner i deras kulturmiljöarbete. De senaste åren har jag också intresserat mig för relationerna mellan ny och befintlig arkitektur. Alltså frågan om anpassning, kontrast, kontext och sådana. Men det är många antikvarier här, men alla här är inte antikvarier. Så jag tänkte börja med en kort bakgrundsteckning. Varför är vi här? Jo, det finns brister och det finns alltså behov av metodutveckling. Och skälet till det är att metoderna inom kulturmiljöområdet är utformade för kunskapsinhämtning. De saknar alltså operativ inriktning. Här har vi arkeologin på väg upp och mäta kapitalet på Castor och Pollux tempel på Forum Romanum. Och här har vi folklivsforskarstudenten som provar att blåsa i byahornet. Och sen har vi konstvetenskapen där borta där Heinrich Wölflin sitter och begrundar en tavlas formala uppbyggnad. Det är de här tre, alltså arkeologin, etnologin och konstvetenskapen som formar vår kompetens. Och de är som sagt allihopa inriktade på att dokumentera och analysera, att ge oss bildning. Och det är ju nog så viktigt för oss människor. Men det hjälper oss inte att praktiskt planera för kulturmiljöns framtid. Det behovet blev skriande under 1960-talet när rivnings- och bevarande diskussionerna stod som spön i backen. Och mot slutet stod bevarandet faktiskt som en liten vinnare. Byggnadsvårdsåret 1975 blev en milstolpe för detta. Och då gick vi också från en kulturminnesvård till en kulturmiljövård. Jag måste bara säga, jag tycker den här bilden byggnadsvård angår. Nej, den är helt underbar. Samtidigt som den här människan är lite clueless. Liksom. En perfekt sinnebild för det här. Kulturminnesvården hade fram till dess arbetat med ett fåtal utpekade objekt. Och som antikvarierna styrde oinskränkt över. Och sen utöver det så fanns det ett stort vitt hav som antikvarierna inte engagerade sig i. Där fick alla andra göra precis som de ville. Det där funkar ju ganska bra. Spelplanen var liksom uppdelad. Va? Var och en till sitt. Liksom. Nu är läget ett helt annat. Kulturmiljön är en helhet. Och vi antikvarier kan engagera oss i precis allting. Ingenstans får man göra som man vill plötsligt. Samtidigt så har då andra aktörer engagerat sig i våra gamla kulturminnen. Kyrkor ställs om, järnvägsstationer blir resecentra, industriområden blir hippa kvarter, 1800-talshus rivs, gamla stadsdelar förtätas. Vi rör oss alltså nu på en gemensam spelplan. Och frågorna handlar inte bara om vad som ska bevaras och konserveras, utan frågorna från antikvarier handlar ganska mycket om exploatering, anpassning, hushöjd och volym och stadstyper. Med mera, med mera, med mera. Och man kan verkligen ställa sig frågan hur ser det här spelets regler ut?
Och vem är det som spelar i de olika lagen? Och hur ska vi spela det här spelet? Och framförallt, som några har nämnt innan här, vem får vara med och spela? För planering är också en maktrelation. Det är någon som planerar och det är någon som blir planerad för. Planeringssubjektet och planeringsobjektet. Ett av de starkaste uttrycken för makt i planeringssammanhang är att den som planerar kan begränsa möjlighetsutfallet, det vill säga utesluta alternativ. Och de underlag vi tar fram ingår i denna maktrelation. Det behöver inte alltid vara en konflikt, men det ingår i den här maktrelationen. Och det spelar egentligen inte någon roll om vi arbetar åt det offentliga eller åt det privata. Men för de som arbetar offentligt så är det väldigt viktigt att fånga allmänintresset. Det som är gemensamma angelägenheter. Och det är det som ger planeringen legitimitet. Hur ser då allmänintresset av kulturmiljön ut? Ja, tittar vi på bilden här så ser vi att det var 1946 så var det jämnt skägg mellan de som tyckte att gamla hus i städerna skulle bevaras och 46% då för de som tyckte att det var okej att riva och modernisera i våra stadskärnor. 50 år senare, cirka, så anser 88% att gamla stadskärnor är det viktigaste som finns att bevara av kulturmiljöerna. Och hur det ser ut idag, den är inte riktigt uppdaterad. Riktigt hur det ser ut idag, det kan man ju fundera över. Bostadsbristen kanske har sänkt det här lite grann, möjligen. Och vad tycker då folk om staden, alltså utöver kulturmiljön? Det här är från ett projekt som heter Stadstrend och som Turens har haft och svaret här baseras på 5000 svar över hela landet. Och de ord som syns det är det som påverkar nöjdhet, alltså viljan att bo kvar, rekommendera andra att flytta till sin stad och så vidare. Det är alla de här orden. De inringade orden, det är de som skapar stolthet över staden. Och då ser vi att historia är en av dem. Och den är lika stor som shoppingutbudet. Det är inte dåligt, va? Mall of Scandinavia, vi är lika stora. Sammanfattningsvis så kan man ju säga att det här är ju väldigt viktigt. Liksom. Det man kan ge, mot bakgrund av det här så kan man tänka sig att vi har ett väldigt stort folkligt stöd för det här. Ta hand om vår kulturmiljö. Och i debatten så är det ganska ofta att man pratar om att det överklagas väldigt mycket och sådär. Visst, det kan vara trist att läsa en samrådsredogörelse där folk liksom hävdar att utsikten försämras när det är fullständigt marginellt och så. Men den här störtfloden av överklaganden, den pekar egentligen på något annat, nämligen att man känner att kulturmiljön som sådan har man egentligen inte blivit tillfrågad om. Det är min tolkning i alla fall. Det här stora intresset har ju också fångats upp av marknaden. Och de gör ju väldigt mycket. De utvecklar gamla hus och de restaurerar gamla hus. Men de försöker också påverka hur vi ska uppfatta förändringarna i kulturmiljön. Och frågan är ju då hur vi som vurmar för kulturmiljön kan möta och samspela och vilka metoder har vi för det då? Här är tre exempel. Ett är ju från, två är från Malmö faktiskt. Men just det här var lite roligt för här det är Limhamns läge, Limhamn där jag för övrigt bor. Där finns det en väldigt stor cementfabrik som var Cementas fabrik. Och där stod det liksom en liten strid om hur mycket man kunde riva av den här fabriken för att bygga nya bostäder. Och det blev då bostäder på kajkanten. Va? Jag har bara 3 minuter kvar. Okej, okay. Ja, då skippar vi det helt enkelt.
Och då går vi vidare till Christer Olssons metodutveckling. Och det här är ett metodutvecklingsprojekt där man med kvantitativ metod, alltså med en statistiskt säkerställd enkätundersökning, försökt fånga hur medborgarna värdesätter sin miljö. Den är från Arboga och på bilden har de som svarat fått ringa in miljöer som de värdesätter. Och om jag har arbetat i den här kommunen så skulle jag lagt mycket tid och kraft på en fördjupad översiktsplan för centrum och stadsfronten mot vattnet. För det ser ni här, va? Det är alldeles uppenbart. Och det här kan man ju ha en känsla för, men det är ju jätteviktigt att få det här statistiskt säkerställt. Det ger en helt annan argumentation. Det är här man kan fånga allmänintresset. Det här är min kollega Anna Reuter-Mathelius studie över Slottsholmen i Västervik. Och det här är också ett sånt här viktigt läge. Och där tycker jag det är väldigt viktigt att studera olika alternativ. Här har man då lite olika exploateringsalternativ som man sen har konsekvensbedömt. Och det viktiga är just det här att man har olika alternativ. De har samma BTA allihopa. Man kan också tänka sig att man skulle gjort den här undersökningen med olika BTA och olika funktioner och olika innehåll. Och tänk er själva, man har gjort det här när det gäller Nobelcentret på Blasieholmen har jag skrivit här, men det har jag nu förstått att man redan har gjort. Rot.
Arabesken här som inte lades i stenläggningen utan istället som en belysningsstruktur. Bland annat, det finns med att titta på det här. Men där ser man hur liksom kulturhistorien kan få en avgörande inspel både i konstnärlig gestaltning och koncept.
det här har Urban redan tagit så himla bra. Alltså översiktsplan, fördjupad översiktsplan, planprogram, parallellt uppdrag, utvecklingsplan, arkitekttävling, detaljplan, bygglov, projektering, kontrollplan, entreprenadskede, slutbevis ska detta visa. Antikvarien bör vara med i hela den här kedjan. Och här är en sammanfattning på vad jag försökte säga, lite stressat.